vänner och välkomna till en ny vlogg. Det är lördag och vloggdag. Jag vet inte riktigt varför jag säger det varenda lördag, för att ni borde ha lärt er nu att det är vloggdag på lördagar. Men jag tycker det är kul att vlogga, så det är kanske därför. Dock så känner jag mig som ett levande vrak idag på ren svenska. Jag har sovit så otroligt dåligt flera nätter i rad nu, och det börjar liksom tära på mig. Mina ögon är liksom väger ton. Så jag har försökt att sminka mig för att se lite piggare ut idag. Men kaffe hoppas jag löser allting. Vad händer idag? Idag så är det Eurovision Song Contest, finale. Jag hoppas och jag har en väldigt stark känsla om att det kommer bli en topp 5 placering. Nej, han är fortfarande en stark favorit alltså. Så jag gillar Cypern, Danmark och Norge. Så jag och Johan ska snart åka iväg och handla lite för ikväll. Vi ska åka hem till våra kompisar och se på Eurovision. Så det är planerna idag. Och jag måste nog alltså dricka mycket, mycket, mycket kaffe idag om jag ska klara av att vara vaken ikväll, känns det som. Eller försöka ta en powerna. Då är vi redo att åka till Maxi, handla, fika och mysa. Och jag måste bara visa, kolla här. De här var så mycket mindre i förra veckan när jag planterade dem. Och då har vi haft skitväder på den som ska här i Hamsa i stort sett. Kolla här, har kommit upp nya skott. Det är så kul. När det faktiskt fungerar. Vi sitter på Maxi kaféet just nu. Har beställt 2 stycken laxbagels. Lite lunch. Och kolla här på mitt fina wishfynd som jag fyndade i förra veckan som jag berättade om. Den har gått sönder. Den kostade 50 spänn och nu fattar jag varför. Så är jag med. 18 och så. Ja. Du måste betala för att... De kan inte lita på att det som de läser om patienten stämmer. Vi är nu på Rösta och kollar efter saker till balkongen. Jag har ju kommit igång där nu. Jag har ju en sån här som finns här. Kolla de här. Har inte de husnöt som helst? 50 spänn. Helt okej. Despacito. Hem för en liten stund sen och jag sitter här och gör spelplaner inför kvällens Eurovision Song Contest. Vi ska ju som sagt till våra vänner, Rille och Jossan. Vi har faktiskt sett rätt så många Eurovisions ihop. Och då brukar vi alltid ha en sån här spelplan. Alltså att vi skriver, vi är poäng 1-10 och sen så har vi vår vinnare och sen får vi se hur mycket våra röster hänger ihop med det slutgiltiga resultatet. Så det är super kul. Faktiskt. Så det sätter jag grejer med nu. Jag kom på en sak förut, att jag har glömt att berätta för er att jag har blivit utsatt för ett prank. Kommer ni ihåg att jag för dryga 2 veckor sedan utsatte min lilla syster för ett lyric prank? Ja, precis. Och hon gick ju på det. Det var ju ett jättelyckat prank, så det var hur bra som helst. Det är bara det att för en vecka sedan, när klockan var typ 8 på kvällen, så började min telefon ringa från ett 08-nummer. Och när det ringer ett 08-nummer till din telefon, så är det ju oftast, alltså telefonförsäljare. Så jag tänkte att det var det, så jag svarade inte. Så ringde de vid 8:30 och jag svarade inte. Och sen vid 9 och sen så svarade jag inte. Och sen så var det tyst ett tag, så då tänkte jag att ja, men då var det en telefonförsäljare, vad skönt. Men sen när klockan blir 10 så ringer det här 08-numret igen. Och sen 10:30, 10:55, 10:45, 11:15. Och då får jag panik. Vem ringer mig 71 miljoner gånger från ett 08-nummer när jag inte känner särskilt många i Stockholm? Och de jag känner där, jag har deras nummer, så varför skulle de ringa från ett 08-nummer? Så jag fick total panik, så jag ropar efter Johan och han har somnat i soffan. Så jag ringer min syster, hon svarar inte. Då skriver jag till henne och bara, hej, du och Victor har en sån där app, kan ni kolla upp det här numret? För att jag, det ringer hela tiden, jag fattar ingenting. Och hon bara, nej men svara, det är säkert ett YouTube-fan. Och jag bara, ja precis, för vad skulle de få tag i mitt nummer liksom? Men det här numret slutar inte ringa. Så när klockan är typ, vad var det, 10:45, så hörde jag av mig till Jennifer, min bästa vän. Och bara, hej, kan du kolla upp det här numret? Och hon bara, absolut, jag gör det. Så kollar hon upp det.
så säger hon det att du svarar inte, det är en engelsktalande man som ringer och säger att han behöver hjälp med pengar typ. Och jag bara, aha, nej, det tänker jag absolut inte svara. Så då hör jag mig till min syster igen och skriver det att ni behöver inte kolla upp numret för att jag har pratat med henne för och ja, det är någon man som är ute för pengar så jag har blockerat det numret nu. Och då ringer de upp och säger, haha, det var ett prank. Det är vi som ringer dig. Och då blir ju jag på direkt och säger att nej, ni kan inte ringa mig för ni är inte i Stockholm. Hur kan ni ringa mig? Nej, men vi ringer från en app. Man ringer och det rätt. Skulle prata på knaggla engelska och började fråga mig hur man gjorde barn. Till deras försvar och så bara, du prankade faktiskt mig förra veckan. Och sen så att det här blir ett succé för din kanal. Nu är det ju så att jag svarar inte på främmande nummer som ringer mig. Om jag inte vet att typ läkaren ska ringa mig eller något sånt där. Då svarar jag på det. Men annars så svarar jag aldrig. So it's not over yet. I will get you. Nej, nu ska jag fortsätta här med de här spelplanerna så de blir klara. Och mysa lite med hjälp redan. Om det är någon som alltid hjälper mig med allting som jag gör här hemma så är det den här killen. Så det är min lilla hjälp redan, min lilla Harvey. Och mitt Harvey. Spelplanerna eller poängsättningstalerna är gjorda. Läppstiftet är på och nu så taggar vi att åka till våra vänner för att se när Robin tar hem en seger i Eurovision. Nej, men en topp 5 borde det absolut bli, annars så kan jag inget om musik. Och ni fattar vad jag menar. Vi ses hos Jussan och Rille. Äntligen är det dags för Eurovision! Och jag får gravidhormoner om de inte skärper sig. Ja, så skärp er. Är vi taggade? Mycket taggade. Det här är Rille som jag har pratat om. Min kompanjon. Melodifestivalkompanjon. Eller hur? Ja, hej. Vem hejar vi på? Robin såklart. Ja, men om vi måste inte heja på honom. Sypen. Norge. Danmark var väldigt fin. Jag vet inte. Jossan, vad hejar du på? Ja, de får bidrag. Jag såg utan att somna på soffan. Mm. Så Moldavien. Moldavien. Portland kan gå och kamma sig. Eller Makedonien, jag tänker. Let's do this. Let's see Robin Bengtsson win the fucking Eurovision Song Contest. Jag är inte alls taggad. Vi har kommit fram till att nästa år så borde jag, Jossan och Grilla ha var kommentatorer istället. Eller ha en livestream samtidigt. För att vi kommer få väldigt smarta saker. Som att han den andra var väldigt orolig för att förstöra sitt hår. Ja, och nu kommer den. Men hur kan man ha en häst på scenen och sen en gorilla på scenen? Vi försöker komma på detta. Nej, och hon kladdar på en tavla just nu. Hon har kladdat på en tavla också. Jag tror någon till magen. Nej, lyssna inte på Rille. Kom igen nu Robin. Ja. Jag är sur och trött och irriterad, men mig sur. Alltså förlåt Portugal, men det var helt fel låt som vann. Det var helt fel land som vann. Och det var bara helt fel. Så jag tycker det är skittråkigt. Det är andra året i rad som jag är så besviken över vem som vann. Alltså, Portugals låt var den låten som jag tippade skulle komma sist. För jag tyckte det hände ingenting i den, jag förstod ingenting av den och det var bara ett udda framträdande. Och så går den och vinner alltihop. Men sånt är livet helt enkelt. Man kan inte döma om allt och tydligen så har jag ju missat någonting. Det var ju något i den här låten som andra fastnade för. Ja, jag fattar inte det. Och jag kan säga så här att min mellansyster håller med mig. Jag ska faktiskt ta och sova nu för nu är jag helt trött. Det har varit en otroligt mysig kväll i alla fall hos Jossan och Rille. Så det har inte varit något fel på det. Mer än att jag är så otroligt missnöjd med resultatet. Men jag sa ju att jag trodde att Sverige skulle komma topp 5 och det gjorde vi. Så stort grattis till er Robin. Nu så är klockan 00:54 och jag ska sova.
och arg och besviken. Och det är så töntigt av mig. Men imorgon kommer jag glömt det. Men tusen tack för att ni kollat idag i alla fall. Eurovision är över. Vi får vänta ett år till nästa. Och då hoppas jag att jag får som jag vill. I alla fall att det är en låt som är bra som vinner. Men glöm inte att gilla, dela, kommentera. Och självklart prenumerera. Så ses vi igen på onsdag. I love you all. Puss puss på er. Och hejdå.